Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Hockey torsdag på hemmaplan. Linus, hur har dagen startat? Ja, vi har precis kommit ner hit nu och ja, käkat frukost och börjat förbereda oss med lite möten och lite morgonvärmning. Så att, det är så det startar idag. Vad äter du till frukost? Det är en lite ägg, lite yoghurt med lite frukt och blandat. Sådär. Så att det är bra grejer. Brynäs står för motståndet ikväll. Dina tankar inför matchen? Det ska bli kul. Lite revanschsugna nu efter förra matchen som vi torskade mot dem. Så att, vi kommer vara revanschsugna idag och vara riktigt taggade på att spela, hoppas jag. Och sen så blir det nog en rolig hockeymatch också på det. Enda kedjan som det inte görs några förändringar i är din kedja med Leino och Leo. Berätta hur kemin funkar för er där ute. Jag tycker det funkar bra. Leino har spelat med i den mesta dels av säsongen och ja, det har funkat bra. En skicklig spelare. Och nu har fått in Leo också som är en fruktansvärt talang. Så att, kan göra mycket med pucken. Så att vi blir farliga framåt helt klart. Så att, det är jävligt, jävligt kul. Mål i tre raka matcher från dig, Linus. Vad är det som funkar så bra för dig just nu? Det är väl att jag får bra passningar och kan få skjuta. Så att, det är väl det som gör det. Det har varit ganska, ganska enkla mål egentligen. Jag har fått riktigt bra passningar. Så att, det är mycket tack vare kedjekamraterna. Vi har varit starka här på hemmaplan och vi pratar såklart ofta om stödet vi har här hemma. Kan du berätta lite om vad det betyder att spela inför hemmapubliken? Det betyder jättemycket. Det är otroligt kul att vi har haft så pass mycket publik på matcherna och trycket som blir. Det är fantastiskt och ja, jag tror alla här i vårt lag njuter extra mycket när vi spelar hemma. Vad kommer du säga idag på matchmötet? Det har jag inte funderat på riktigt än, men det blir något bra. Någon bra teknisk variant kanske. Härligt, Linus. Stort lycka till ikväll. Tack.